Har du spelat trumpet? Nej. Men jag håller för öronen, ska jag visa. Ska jag spela jättesvagt också? Ja, typ allt, eller? Typ allt, ja precis. Man blåser in här i munstycket. Ja. Det kan man ta loss. Spänner man till läpparna så blåser man luft genom läpparna så blir det en uppstår en vibration. Det är det som gör att det kommer luft. Och då låter det så här. Sen så sätter man i munstycket. Hjälper det ljudet när man liksom går runt så där? Helt rätt. Det är ju som en, liksom som en förstärkare. Det är en vanlig, den kallas B-trumpet. För den är stämd i B-dur. Så kan jag också ha olika sordiner. Det är de här. Sätter in den där. Vassare, lite mer nasal ton. Lite sådär. Och då kan man ofta använda den här, precis som kallas straight mute. Den här, den kallas harmon mute eller wawa. Och den låter lite annorlunda. Den använder man ganska ofta i jazzmusik. Om jag skulle välja Harry Fälten, den är roligast. Och sen så fanns det en kille, en jazztrumpetare som heter Miles Davis. Han spelar nästan alltid med en sån här mute. Han tog han alltid ut den här pinnen. Och då kallar man den harmon mute. Det har den här vanliga trumpeten. Den har en liten trumpet. Den har fyra sådana där. Den har fyra, precis. Den använder man för att spela mest barockmusik. Prova om du kan spela. Va? Kanske inte det, men vad som helst. Va? Yes! Va? Du hittar ju direkt. Prova att spela jättestarkt. Blåsa ännu mer. Va? Yes! Va? Snyggt! Andra satsen ur Haydns trumpetkonsert. Den tycker jag är jättefin. Trumpet är fint, eller vad tycker du? Nej, den är väldigt fin. Ja, man kan göra så mycket. Som från klass till klassiskt till bla, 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 bla. Precis. Klassisk, jazz, pop, allting. Ja. Kan du spela något typ slut? En avslutningslåt? Mm.